nummer 15. Eh, som ni ser där, i en internationell väderprognos på TV visas temperaturen dels i grader Celsius, dels i grader Fahrenheit. and ett linjärt samband mellan grader Fahrenheit i, alltså f ska vara y, och grader Celsius c ska vara x. Så ni ser i Stockholm så har vi två värden där för x och y. Eh, vi har värde för Fahrenheit och Celsius. Eh, så Om vi sätter in den i koordinat så har vi 20 eh, Celsius som är x och vi har 68 som är Fahrenheit. Och I New York så har vi 30 Celsius och 86 när man har eh, två punkter så kan man lösa egentligen k-värdeförändring. Därför att den som vi ska göra, så, så ska vi göra y. Nej, det kan vi inte se. Lika med kx plus m. Så vi behöver k och m. För att lösa den så har vi 30, jag börjar med, med 86 då. 86. minus 68 dividerat med 30 minus 20. Så har vi 16, 14 dividerat med 10. Då har vi 1,4. Nej, 18 är det Förlåt. Den här är 8. Vänta. har vi fixat det äh, 18 ska det vara. Ja. Eh, och det är 1,8 som är förändring. Eh, och då har vi x och y. Kan vi använda det nu för att lösa m? Här har vi 68. Är lika med k som är 1,8. Eh, multiplicerar med 20 plus m. Den här blir 36. 36, så 36 plus m eller lika med 68. Så har vi minus 36 där. Minus 36 där. Så har vi 32 rm. Så har vi y är lika med, det här är sambandet, 1,8x plus 32. Så Om vi om det, om vi om om x är 0 no, grader, då är det 32 i Fahrenheit. Och sen den ökar ju, varenda x ökar 1,8 Fahrenheit. Här vet inte då B. Det här är bara för A. Ska jag kanske ta en annan penna. Så har vi B. Vilken temperatur i grader Celsius motsvarar av 10 grader? Så ska vi väl använda den. har vi 10. Eller 1,8x plus 32.

22 dividerat med 1,8 Det ska vara 12,2 grader Celsius. Jag menar negativt. 12,2. Så 12,2. Arba cirka 12 laipsnių Celsijaus.